du och log mot de fem barnen som stod samlade mycket nära grindarna, och han ropade: välkomna, välkomna mina små vänner, välkomna till min fabrik. Hans rösten var hög, den var flöjtlig. Ja, vill ni komma fram er i taget, är ni snälla, ropade han, och ta med era föräldrar. Visa mig sen era biljetter och säg vad ni heter. Era biljetter och säg vad ni heter. Jag skoj. Vem kommer först? Den stora feta pojken gick fram. Jag heter August Glupsk, sa han. August, ropade herr Wonka och tog tag i hans hand och började skaka den häftigt. Min kära pojke, så glad jag är att få träffa dig. Förtjust, jag är utomordentligt glad att du är här. Och det här, dina föräldrar, jag är så trevligt. Kom in. Herr Wonka, han var tydligen lika upphetsad som alla andra. Jag heter Erika Salt, sa nästa barn.